Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. Hej allihopa och hjärtligt välkomna till veckans avsnitt utav Kimura-cirkeln. Speaking out of Stockholm's corner, we have he's a MMA expert weighing God knows what. It's Nadim the headhunter. Karlman! Ja, det är skönt. Läget? Det är bra, hur är du själv? Jo fan, toppen. Bra gäst, bra nyheter och bra panel. Grymt bra. Jag lägger ner det här Bruce Buffer nu. Sen har vi Meddy. Meddy från Göteborg. Hej Meddy, hur är det? Det är bra nu när du la ner Bruce Buffer-grejen. Det blev bra. Skönt att höra. Man kan säga att vi är lite i sköna tider. Vi har nog många bra MMA-dagar framför oss. Mycket bra nyheter att få ta del av. För att vi har ju fått en gala officiellt annonserad och många matcher på den. Och det är UFC Sweden 4. Och en kille som är väldigt aktuell för den tror jag är våran gäst idag, Sirvan Kakay. Tja! En skäggig Sirvan Kakay. En skäggig epic beard. Vi måste börja med att ta det där. Jag blev lite chockad när jag såg skägget, Sirvan. Det passar dig väldigt bra alltså. Ja, tack. Det var snyggt. Alltså, karma. Jag ska träffa dig imorgon. Ett ställe där de ska fixa mitt skägg, så att därför, annars skulle jag få en magpumpa om jag skulle säga något. När rakade du det senast? Jag har trimmat det lite sådär, jag har gått till någon frisör för att klippa det. Men... Du var inte rädd att motståndaren i Titan skulle be dig raka dig då, innan match? Kan du göra det? Ja, man har hört några gånger att de har bett commission, alltså att de får inte ha för mycket skägg. Fast så mycket har jag. För vadå? Mitt är vårdat, så att det är liksom... Jag tror inte det är... Det är fräscht. Ja, nu det börjar bli fräscht. Det börjar bli fräscht, men det var vårat då. Nej, det ser bra ut, Siro. Jag kommer komma fram till att säga att det kommer inte gå att knocka dig. Det är för mycket skägg. Superbeard. Yes, Sirvan, får gratulera till vinsten. Tack. Alex, jag måste pausa, Alex. Vi ska inte glömma att vi har faktiskt en tävling den här veckan också. Vi låter ut Irfa-biljetter till de som ställer de bästa frågorna till Sirvan. Vi tar väl in de frågorna om ungefär 20-25 minuter. Så ni som lyssnar nu, inte har ställt frågor, passa på nu så har ni chansen att vinna biljetter till Irfa. Sorry, boys. Kör på. Det är inte för sent. Nej. Vi har redan fått in rätt mycket frågor, men fortsätt ställa. Eller jag såg att det var nog i alla fall. Ställ på, det är bara kul med alla frågor. Vi tar upp så mycket som vi bara kan. Yes, åter till matchen. Det var rätt. Du fick lite miljönbytare på sig, men du fick ny motståndare ganska nyligen på galan, va? Nej, jag hade min motståndare 6 veckor innan. Ja, det var samma, okej. Ja, jag vet inte om de inte gick ut med det. De gick ut med det ungefär när det var bara 2 veckor kvar. Men jag visste liksom 6 veckor innan vem jag skulle möta. Ja, just det. Det var nog att du hoppade upp på main card, va? Det var det som blev. Ja, exakt. Det hände. Just det, okej. Ändrar det någonting för dig när det händer, Siva? Main card eller inte? Nej, jag visste bara liksom att fuck, nu har jag chans att liksom göra en bra prestation. Så liksom, det är viktigt då. För jag var med på tv, så att nej, inget speciellt. Jag vet inte, nej. Jag tänkte att jag skulle under fighta som vanligt ändå. Mm. Och det är inget sånt här, det har flyttats upp och jag hade förberett mig och... Vi har inte mycket att vara med. Är det bara jag eller? Nej, okay. Nej, det var samma för mig. Frös där med dig. Vi har en freeze-bild på den. Det är riktigt nice. Shit. Men du kan ju passa på att fråga. Det förändrar ingenting med sponsorer och sådär för dig, Sirvan, eller? Alltså jag tänker att det blir mer pengar för mer exponering, eller? Jag hade inga sponsorer ändå, men hade jag vetat... Han kvar. Vänta, jag mutar här. Fortsätt här. Ja, han ringer mig nu. Nej, det är någon som ringer mig. Han får ställa frågan på mobilen. Okej, tjup. Okej, vart var vi någonstans? Om sponsorer? Nej, sponsorer. Hade jag vetat det innan, då hade jag kunnat dra in det.
Då hade jag kunnat dra in rätt många sponsorer, tror jag. Men eftersom jag var inte på main card så liksom fick jag inga sponsorer. Nej. Jo, jag tänkte vi ville fråga lite, men det är ju känt det här att du valde att flytta till ATT för många år sedan. Hur länge är det du har varit där nu? Jag tror jag har varit där i cirka 3 år kanske, 3 till 4 år. Jag vet faktiskt inte riktigt, 3 år tror jag. Och för de som inte vet, varför valde du att göra den flytten liksom? Det liksom, jag var där och tränade och så kände att det var bra och de erbjöd mig att jag skulle kunna träna full tid istället för att liksom ägna tid åt att jobba och försörja mig på det sättet. Det gjorde jag inne i Sverige. Då jobbade på säsongsjobb och sen fick jag ihop pengar och så försökte jag överleva resten av året på de pengarna. Det var liksom tufft. Det gick knappt ihop, men jag ser inte att jag har mig mycket bättre på ATT, men jag jobbar inte och jag kan liksom fokusera på träning. Jag klarar mig precis. Mm. Så det är inte så mycket på grund av nivåskillnaden liksom? Jo, det är det också. Då fanns det inte All-Stars och någonting. Och fortfarande så, deras stil passar mig bra för att jag är mer brottningsbaserad. Jag kör inte mycket jutsu. Men jag kör jutsu också självklart. Men min stil har alltid varit liksom, väldigt positionbaserad. Och de har mycket brottning. Det är sparring. Alltså, man lär sig av varandra för att det är så pass många fighters där. Och är det någon som har en teknik som hon sätter en 90% så frågar han hur lär du den här tekniken, sen lämnar du från varandra. Det är så pass stort gym, så det kommer alltid in någon som är riktigt bra så att man kan ta små delar från olika fighters. Och det är erfarna coacher. Mm. Ja, men det är grymt. För att det var ju egentligen en följdfråga som kom ganska naturligt. Just när nu MMA-scenen ändå har växt i Sverige och vi har gym som till exempel STT och Allstars där många har samlat och sådär. Det har aldrig varit en tanke liksom att nu finns den infrastrukturen här i Sverige och nu kanske det är dags att liksom komma hem igen, eller? Nej, jag känner USA passar och jag känner att nu börjar ATT bli ännu bättre. Just nu börjar de bli riktigt bra. De har fått in nya coacher. Det är mycket som har ändrats. Jag har bytt coacher också. Det är så pass många tränare där så att du väljer lite. Du väljer att de här passar mig, de här passar mig inte. Så vilka som går. Så de här senaste matcherna då har jag gjort förändringar och jag har känt de här förändringarna har gjort stor skillnad. Samtidigt som att jag tycker att vädret gör så att jag kan träna hårdare än vad jag kan i Sverige. Mm. För de som inte vet, alltså vilka coacher är du jobbar med nu? Är det någon man känner till eller? Nej, jag jobbade med innan lite coacher som var mer kända. Men nu jobbade med en boxningscoach. Han har varit med i gamet länge. Han har precis kommit dit och han är annars bara att han är boxare. Men ATT erbjuder en bra lön så han har bra jobb med oss. Så han har tagit hand om mig. Jag känner att det är en coach som jag har aldrig träffat en coach som han. Han är på en helt annan nivå än vad de andra coacherna tycker jag. Det är bara för att han har varit med, han är 60 år så han har varit med så pass länge och han vet den här mentala och han bara, jag kan bara säga det så här. Vi säger att förr fick jag 40% av mina double legs och satt 40% av dem. Han har visat mig fotarbete så att ungefär 90-95%. Så varje gång jag börjar ner tolv så får jag den i stort sett. Det här är från en boxningstränare. En boxningstränare. Det är bara för att han har visat mig fotarbetet och så hur jag ska ha min balans. Allt. Det är små detaljer, men han ser det och han lär sig i gamet. Han brinner för det här. Det han tänker på fighting. Och jag menar, han är 60 år. Vad har han att göra? Han har inte så mycket att göra. Han vill vara med sin fru. Han vill vara och träna oss istället. Så han har lika mycket, han har lika mycket passion och driv som jag har. Och det är så svårt att hitta. Många coacher blir bekväma efter ett tag. Det går bra för honom att få sin lön. De blir bekväma. Men han ser något annat i mig så att han tror på mig. Han har 2-3 fighters som han tror han är stark på. Och då brinner han och tränar oss. Sen, han har skägg. Han är inte skägg. Han är så amerikansk italienare. Så att han ser ut som en kille från Sopran. Oh shit. Han är från Philadelphia. De har alltid haft bra boxning. Så han har lärt sig från... Han har lärt sig mycket från Mike Tysons coach och de där liksom old school coacherna. Mm. Så du har fått en egen Ray Longo? Ja, i stort sett. Han tar med hans vingar så att jag känner mig trygg. Sen tränar jag mycket med en kille som heter Kamil Barzini. Det är ATTs brottarcoach. Han har alltid varit där, men nu fokuserar jag mer på brottning och jag tränar lite extra med honom privat. Okej. Okay.
Jag kör mycket privat med coacherna. Det är så jag känner att gruppträning på den nivån jag är, känner att jag får inte mycket utveckling på en gruppträning. Jag behöver det, jag kör one on one. Det är jag och en till kille och sen justerar coachen hela tiden och ger oss alltså, liksom, detaljer på teknik och taktik och strategi, hur vi ska liksom bli bättre. Så att på kvällen kör den hårda träningen, sparring, brottning, fys, och sen på kvällen kör jag de här privata träningarna. Hur ofta sparras du, Simon? Jag sparras mycket, mycket mindre än innan. Jag har lagt om det helt. Jag sparras max 6 veckor innan match, annars sparras jag aldrig, i stort sett. Och är det 2-3 gånger i veckan, en gång i veckan? Ja. 2 gånger i veckan. Är det bara för skador eller...? Ja, för att hålla mitt huvud fräsch så att jag kan ha längre karriär och min kropp liksom. Så att vi tränar så pass mycket där. Jag tränar så pass mycket brottning och så att jag får fysen från det. Jag behöver inte liksom sparras. Och jag vill vara fräsch, jag vill vara hungrig. Jag vill liksom, när det är match så då lägger jag in en extra växel. Innan har jag kört hårt hela tiden. Jag har kört i stort sett som alltså ett träningscamp. Det har inte varit någon skillnad på vanlig träning och ett träningscamp. Det har inte varit någon skillnad, det har varit samma sak. Mm. Så det är ju en trend nu bland mycket MMA-media och så, just det här diskussionerna kring sparring och hur det påverkar huvudet och allt vad det är. Är det någonting du märker på en klubb som ATT att även ni fighters börjar applicera in och skydda er och försvara er och träna på rätt sätt, så att säga? Ja, alltså... Förr, jag menar, det var ingen skillnad på liksom match och sparring. Alltså. Det är nästan samma sak. Jag körde all in hela tiden. Tar mig inte fel. När jag sparrar så sparrar jag sig i stort sett. Då är det matchsparring verkligen. Men det är det att jag lägger upp det bara 6 veckor innan. Så jag vill, när jag sparrar så sparrar jag så hårt. Men jag vill inte göra det året runt. Jag kollar på vad andra fighters gör. Typ Robbie Lawler kom in till gymmet. Han berättade att han hade inte sparrats på 3 år under en period. Och jag ser hur han sparras. Han sparras också bara en annan match. Jag försöker liksom ta ifrån, kolla och ta lite lärdom från någon som är på toppen. Mm. Jag frågar, hur hårt sparras du när du sparras hårt när du säger det? Är det nära match liksom? Alltså nära... Ja, i stort sett. Skadar min motståndare, skadar min tärningspartner så försöker inte det gå på ett avslut. Eller skadar han mig så hoppas jag inte han går på ett avslut. Men det är det som ni rockar varandra liksom? Ja, det händer. Och det är väldigt, väldigt... Alltså, nu tar jag bort ordet på svenska. Competitive. Det är alltså... Mm. Det är sjukt tävlingsriktigt. Konkurrens. Det är konkurrens. Jag försöker vinna varenda rond. Alltså, jag vill inte... Vinner de en rond, då kommer min coach säga att han vann den ronden. Du vann de här ronderna. Så att... Och de är på min nivå, så du kan tänka dig hur det är. Det är liksom, man försöker verkligen vinna. Vilka är det som liksom är i din liga? Vilka är det som du har dina tuffa, episka bataljer emot? Nu hade jag faktiskt, alltså det var lite sjukt inför den här matchen. Det var så här, det blev som en, alla kom och kollade på. Det var, då körde jag mot John Lineker. Han var där och gästtränade. Han hade slagit på alla, han hade knockat folk på klubben, höger till vänster. Och jag kan säga till dig, jag har aldrig kört med någon som slår lika hårt som han. Shit. Alltså, då menar jag folk som kör 66 kilo, vi klass över. Och han är 125 pounds. Jag har aldrig varit med någon som slår så hårt som han. För att han hade, jag vet inte, det var bara sjukt. Han slog så jäkla hårt. Har man inte tillräckligt bra teknik för att försvara sig eller tillräckligt bra fotarbete, blir man träffad några 2-3 stycken så kan man åka ner. Det var många som gjorde det, men jag körde bra mot honom. Men det är sparring, det säger ingenting. Mm. Men jag tycker vi sätter igång Michael Bisping och Rockhold här. Vem vann av er under träningen? Nej, det är... När det är matcher, det är en helt annan grej. Mm. Jag vet folk som är kassa på träningen. Alltså, typ, helt ärligt, Brad, han är inte så bra på träningen. Men fortfarande, att gå match mot honom, det är en helt annan grej. Mm. Vi hade ju några svenskar på besök. Du tog ju hand om Fernando och Oliver. Ja. Eller hur var det? Hur hade de det? Alltså dina foton med Fernando var ju helt fantastiska. Det var som om människor hade funnit varandra liksom. Ja, alltså båda är hur bra som helst. Båda gjorde sjukt bra och ATT gillar dem som fan. Mm. Så, men ja, alltså både Fernando och
och Oliver håller sjukt hög nivå. Jag menar, man ser lite, man ser skillnaden bara på att vad de på ATT blir bra på, vad de i Sverige blir bra på. Sverige, de har mycket känsla, de har bra stående och bra jutsu, medan ATT, de har den här brottarpressen. De är bättre på lite andra saker. Jag menar, jag tror det är perfekt för dem att komma till ATT och träna, för att få den andra aspekten också. Bodde ni ihop och så under tiden? Fernando bodde med mig. Oliver hade en kompis med sig. Vad heter han? Oscar. De bodde tillsammans. Men jag tror Oliver ska komma dit igen i december. Mm. Hur var det att bo med Fernando då? Alltså helt ärligt så... Han låter att det var farsa. Fan, jag ska aldrig skaffa barn alltså. Ja, men ni hade väldigt roligt. Eller? Ja, det var roligt. Helt ärligt... Jag ska ge honom lite pika. Han måste fokusera bättre. Han blev för sugen på livet där. På sidan. Okay. Men annars var det bra. Man hade ingen match. Det var därför. När vi hade match så var det fokus. Men så fort han ville att vi inte match, då ville han ha lite kul. Miami. Ja, Miami. Det är farligt. Får man smak för det där så kan du ta bort fokus. Om vi tar det, eller hade du någonting där? Ja, jag bara undrar, det här med ATT, jag såg ju Colby Covington, hette han det, i helgen. Ja. Grymt, vilken insats. Jag tänkte liksom, det har kommit några talanger, Mirsad Bektic i år och några andra. Vem är det man ska hålla utkik på? ATT som inte liksom har nått den stora scenen än. Ja, du, alltså, det, jag bor både med Mirsad och Colby och... Ja. Jag visste att båda två skulle bli hur bra som helst. Men alltså det är en snubbe som jag tycker, som sagt, när jag kör på träningen, det är inte många jag har kört i min viktklass eller under, eller liksom, som, eller jag har aldrig mött någon som är så här, shit, han är äckligt bra. Men det finns en kille som jag kört, han är UFC redan, men, och han har två förluster nu på raken. Men fortfarande, någon som vet fighting, kollar du på honom, då kan du se att han kan bli champ. Det är Justin Scoggins. Ja, Justin Scoggins, ja. Kollar du på honom så ser du vad han liksom sitter på. Han har brutal brottning och brutalt stående. Han saknar lite jutsu, men jag tror han kan bli hur bra som helst. Jag tror om folk får upp ögonen för honom, och självklart, han måste vinna matchen. Hans senaste match, det var riktigt klantigt. Han åkte på en guillotine som en nybörjare skulle kunna komma ur. Det var mot Dustin Ortiz, eller hur? Han förlorade mot Aston Tipp och Split Decision. Ja, just det, han Moraga. Just det. Alltså, John Moraga. Moraga, just det. Ja. Nej, men han är ju, vilka jävla nedtagningar, hans nivåväxlingar är helt sjuka. Ja, hans karate är sjukt bra. Mm. Men annars, jag vet inte om vi har någon riktigt så här som är på väg upp. De som var på väg upp, fast jag har inte liksom fått slag igenom. Och sen är det Mirsad och Kobe. Mm. Det är liksom, det var alltid ett program som de tar hand om unga talanger, och vi tre var i det här programmet. Det var en kille som var med i programmet också, men han stack och han kör Bellator nu, vet han. Bubba Jenkins. Mm. Men fortfarande, han är inte lika riktigt driven som vi är. Han, ja. Mm. Yes, Silvan, jag skulle ta upp. Vi ska spola tillbaka lite och sen spola fram lite. Jag ska ta upp 4 milstolpar i din karriär nu. Ett, vill jag veta, vi brukar ofta fråga våra gäster hur de kom in på MMA. Så, hur kom du in på MMA? Och hur började du träna dig, eller varför? Det känns som att jag har tagit den här 2000 gånger redan. Helt ärligt så kollade jag på UFC och jag hade hemma UFC. Jag tänkte inte liksom, jag visste inte ens vad jag såg på. Jag tror det var bara cirkus. För det såg bara galet ut. Sen... Jag såg en affisch på stan, Mixed Martial Arts, och så tänkte jag, vad fan är det här? Och sen kopplade jag ihop det med UFC, och så tänkte jag, två bästa kompisar, en är brottare och en är boxare. Så tänkte jag, vet du vad, jag börjar på det här, så ska jag slå båda. Det var lite så. Okej, vilken UFC var du kollade på? Ja, UFC 1 eller 2 eller något sånt där. Jaha, okej, det var så tidigt. Ja, alltså jag laddade hem det, så det är liksom... Wow. Jag laddade från en gratis sån här betalt sajt, så jag betalar på det. Om Dana White så där kommer inte ens vara med. Jag tar svårt allt. He's very talented, but he fucked up. yes, sen ska vi spola fram lite till...
dels Ruma är tuff och dels den här fighten. Var det i Finland eller? Japan. Ja. Ja, just det. Taishi Nakayama där, ja. Vad kom först? Var det tuff, va? Ja, tuff först. För det var, får man kalla en liten down-period, en liten dipp i karriären där. Ja, verkligen alltså. Hur kände du där, om man säger så? Efter tuff? Efter tuff? Alltså, det var... Jag vet inte, jag tänkte kanske sluta med MMA. Jag visste inte vart jag skulle vara. Jag var helt ärligt så. Jag hade fått en hjärnskakning. Jag hade en riktig down-period. Alltså, det var både fysiskt och mentalt. Och jag mådde sjukt dåligt. Alltså, på alla aspekter. Jag kommer ihåg, jag kunde inte... Att bara gå och träna var en börda. Liksom. Det fanns ingen roligt med det jag gjorde. Ja, på något sätt försökte samla energi och sen blev det där med Japan. Det var bara en tuff period. Det var sjukt tufft. Kaka på kaka. Nu känner jag Sirvan lite och jag måste översätta lite det han säger. För Sirvans hårdaste och största kritiker, det är faktiskt han själv. Med en tuff down-period, vilket jag vet att du hade... Förklara gärna hur länge den var också. För när du säger saker som funderar på att sluta MMA, det var inte så att du gick runt i ett halvår och tänkte jag ska lägga ner sporten, utan det var ju en kortare period, eller hur? Alltså det var en kortare period, men alltså sen där efter Japan liksom, då blev det ännu mer. Och då tog det 5 månader innan liksom, innan jag kom på fötter igen. Så det, ja, det var tufft liksom. Anledningen till att jag säger så, förlåt att jag avbryter dig, Nade, det är liksom bland de mest intressanta segerintervjuerna som finns, det är ju Sirvans. Man hinner liksom knappt ställa frågor om vad som kunde ha gått bättre. Han tar upp dem själv i matchen liksom. Det är sällan man ser en intervju där han faktiskt, fy fan vad grymt, det här är fantastiskt och jag ska ta över världen. Och det liksom, han har ett väldigt speciellt sätt att se på sporten och sin egen utveckling och störningen till varför han utvecklas så fort som han gör faktiskt. Självkritisk. Ja, det kommer jag ihåg. Jag gjorde ju den här intervjun efter The Zone med dig och det var ju... Just det. Jag har aldrig sett en så besviken vinnare. Det var verkligen speciellt. För man såg ju liksom hur besvikelsen lös igenom trots att du hade gjort en jätteprestation och liksom kommit tillbaka och vänt en match där det i stort sett var ute liksom. Det var häftigt att se, för det visar ju också lite vilka krav du sätter på dig själv. Och jag förstår ju det, att det är klart det spelar in liksom, när det inte går som man vill eller som man vet att det kan. Exakt, som det kan. Det är väl det liksom. Det är väl därför jag blir besviken. Jag menar, samtidigt, efteråt så brukar jag bli nöjd, för då försöker jag fokusera på det positiva i alla fall. Jag menar, med den matchen så... Det fanns mycket positivt, det var det. Men det var mycket negativt också, men självklart. Jag försöker liksom boosta upp mig själv. Jag försöker inte heller bara jobba ner mig själv. Jo, men vad jag menar är, det finns duktiga som vinner på split decision. Och så åker de genom hela stan och festar och rider på vinstvågen och allt är perfekt och nu ska jag ta bältet och... Men det där är ju verkligen inte du alltså. Nej, alltså så vidare det inte är KO första ronden eller TKO så är det liksom ingen... Ja. Jag är ändå realistisk. Jag ljuger inte för mig själv. Nej. Men hur gjorde du för att ta dig ur det här? Alltså, jag menar, är det så här, var det liksom att bara ge sig själv en paus och komma bort från allting och få tillbaka suget? Eller var det en mental inställning? Eller liksom för att komma tillbaka? För du är ändå 2 segrar nu. Det var i stort sett så jag gjorde. Jag försökte... Jag tog en 5 månaders paus från MMA. Jag gjorde knappt någon MMA alls. Eller, jag körde en gång per dag. Liksom, det jag ville köra. Vill inte köra så körde jag inte. Hörde ni att han kallar det för en paus? Hörde alla det? Det är lite det jag menar. Men alltså, jag tränade fel. Alltså, jag var sån amatör. Och det är det jag ser nu. Jag kan säga till dig, jag körde ibland 4 pass per dag. Jag körde så här helt galna grejer. Och det är bara för att jag hade fel coacher också, tror jag. För de här coacherna som jag hade då, du vet, de uppmuntrade mig till det. Det är liksom, de sa liksom, ser det här som ett jobb. Folk jobbar 8 timmar på dag, du ska träna 8 timmar på dag. Då hade den inställningen. Jag försökte mata mig själv, jag försökte kämpa hela tiden. Och efter en dag var jag helt slut, men jag bara fortsatte. Och det som händer är att din kropp, liksom, den klarar inte av det. Och då blir det bara en ond cirkel. Du fortsätter träna.
och dina hormonnivåer är ner. Du mår dåligt bara fortsätter och fortsätter. Jag blir nedbruten. Jag är liksom, det är som en person som blir utbränd. Jag blev utbränd helt enkelt. Mm. Så att när jag kom tillbaka så ändrade allt det där. Jag tränar mindre, jag försöker träna mer effektivt, ändra tränare och så vidare. Mm. Och kan du hålla dig till de nya, alltså kan du träna mindre? Jag har så svårt att föreställa mig det. Ja, absolut. Jag tränar definitivt mindre för att träna. Och jag känner nu, jag är en helt annan fighter, liksom både mentalt. Jag mognar. Jag vet inte, jag känner bara. Jag vill säga bäst. jag ska vara så försiktig, jag är i Sverige så jag vet folk kommer hata mig direkt. Men jag känner det är tid nu, det är tiden inne för att jag ska för att visa vem jag är. Och jag vet att det kommer hända i UFC, det är liksom det där kommer hända. Det där kommer få visa min fulla potential. Och det tar mig till fjärde milstolpen och det är nu. Efter två vinster på avslut och UFC coming up i januari. Får vi se det där? Jag hoppas det. Jag är på min manager. Alltså. Jag kommer få ett hästhuvud på sängen om jag är inte där. Okej, det är så. Ja. Vi har ju sett det så på sociala medier att det var bättre med mod. Shit. En gång till när det är så. Jag sa att på sociala medier så hade du gått ut och bett med motståndare redan. En finländsk motståndare. Exakt. Jag vet att han är på väg in. Jag är på väg in. Och det har varit snack att vi ska mötas innan. Men varför inte har UFC? Han är topprankad i Europa. Jag är topprankad i Europa. Och ja, vänta. Jag tror att det är en bra match. Sverige mot Finland. Mm. Sverige vinner alltid. Absolut. Fin kampen. Yes. Jag tänkte vi ska gå över till tittarfrågor. Mm. Och över till Nadims hörna. Alrighty. Vad har du åt oss? Yes. Är ni med? Ni kan höra mig och allting. Det har varit lite fram och tillbaka. Ja, det är jättebra. Okej, vad bra. Yes. Ja, men första frågan kommer från Gendish. Och det står så här. Vad kostar ett år på ATT för någon på din nivå? För på min nivå, om du ska betala så kostar det nog så här överdrivet mycket. Det är bara för att de inte vill ha folk som ska vara tränad där och gå. Så jag tror på sådär $300 i veckan. Någonting. I veckan? För att träna med proffs. De har någon sån löjlig summa för att de inte vill att folk ska komma dit. Proffs ska komma dit och träna med proffsen och bara sticka. Annars betalar man procent. 5%. Mm. Yes. Sammy frågar. God kväll. Stort grattis till den fina, fina vinsten. Vad har du för relation till Anton Kyvanen och tycker du han förtjänar en chans i UFC? Tack. Och Anton och jag har tränat i på ATT och jag tränar lite privat man också bara för att han hade en skön stil boxning, så vi körde mycket boxning tillsammans på sidan av. Ja, jag tycker han förtjänar, jag vet inte hur han har förlorat sin senaste match någonting, men helt ärligt, Anton har sjukt mycket potential, brutal atlet, han är bra överallt, han har bara haft lite otur tycker jag. Och jag vet inte, jag tror om han skulle kunna gå ner en viktklass, tror jag han skulle kunna göra bättre. För att han är inte liten 155 pound, men han är inte stor heller. Och jag tror han kanske skulle kunna få liksom en ny tändning. Men absolut, jag tror han ska vara UFC för att det är så bra han är grym. Mm. Alltså inte mycket fett till övers på den kroppen. Nej, det är det. Alltså, det är svårt. Jag vet inte, de där finnarna, alltså, de föds utan fett eller någonting. Det är, han är stenhård. Men han klarar bastun. Eller? Alltså, ja, exakt. Han har väl fasta eller fullt muskler. Yes. Nästa fråga kommer från Carrick. Hur bra tycker du nivån är på Titan FC? Klarar du ett kontrakt som binder dig till Titan eller kan du teoretiskt sett byta om UFC vill ha ditt Sverigekortet? Jag tycker nivån är bra, men jag ser mig som den bästa fighten där. Jag menar, fortsätter köra så kommer jag ta bältet. Det är målet. Jag skulle vilja fråga om bältet nu, men vet du vad? Jag tar en match så kan jag köra bältet. Jag tror inte de har någon kämp, men jag ser inte någon av dem där tar mig som att de kan slå mig. Titan har jag 5 matcher med och jag får gå ut om UFC vill bjuda mig ett kontrakt. Är det bara, så är det så här UFC outclass då? Alltså det gäller bara för UFC? Exakt, ja, annars är jag med dem. Okej. Okay. Yes, nästa ska vi se här. Så det blir inga mer matcher på The Zone, man tror då?
Inte på ett tag, nej. Nej, okej. Det var ett skämt, skitsamma. Jag är inte så faktiskt, jag är Göteborg. Fail. Det var fail. Du sa det bäst. Yes. Nästa fråga har vi från Daniel då. Han skriver så här: tjena Silvan, stort grattis senaste vinsten. Om du nu får en match mot Timo på Tele 2 Arena och vinner, vilken hade varit din nästa drömmotståndare i fjärdeviktsdivisionen? Jag antar att han menar bantamvikt då. Ja, det är det. Det är många som tror att jag kör fjärdevikt bara för att min match mot Carl Fassett var i fjärdevikt. Okej. Okay. Det var bara därför att det blev en catchweight och han klarade inte vikten och så vidare. Men annars är bantamvikt. Men min drömmotståndare... Helt ärligt, vet du vad? Jag har ingen drömmotståndare. Det är bara ett nytt ansikte framför mig. Det, liksom, det spelar ingen roll. Det är så bra att ha kul och ha liksom en match där någon har en skön stil så att man kan få... Någon som har kanske bra boxning så jag kan få visa min boxning. Det hade varit skönt. En rematch mot han? Rematch mot han, Chris. Ja, det var det jag tänkte på. Definitivt. Ja, det ska vi spela. Ja, vi kommer att börja med... Liksom. Han vet vad som kommer att komma. Jag kommer in dit på 60 kilo väg. Jag vet ingenting. Det var hur liten som helst. Men det är bra, han har ju varit imponerande i sin UFC-karriär. Det är bra för det kommer bara se bättre ut för mig när jag slår. Precis. Perfekt, Sivan. Yes, nästa fråga från Christer D. Det är ju om du har någon ny match inplanerad för Titan, men det antar jag att du inte har då. Helt ärligt, mitt hjärta ser UFC Sverige 24 januari, det är fan vad jag hoppas. Helt ärligt, innan UFC, då, jag känner att jag förtjänar att vara där. Jag hade bara en vinst och jag är realistisk där. Jag vill inte ens skriva att jag ska vara med UFC Sverige. För jag kände, men nu känner jag att fan, jag vill gå ut i Sverige. Jag vill verkligen, jag hoppas det händer. Och jag känner lite liksom att en magkänsla där. Jag tror det händer nu. Jag känner att timingen är perfekt. Jag har nya coacher, jag har hungen där. Och jag känner att det är nu det kanske händer. Liksom. Du får inte jinxa nu. Vad är det för något? Jag vet inte vad jinxa är. Det är bra. Jag vet inte heller vad det är. Alltså. Det är skönt. Hur funkar det för dig, Sivan, om det nu skulle bli så, förhoppningsvis, att det blir premiär i Sverige? Hur tänker du där att få liksom UFC-premiären på hemmaplan? Blir det mer nerver? Blir man liksom, eller är det en fördel helt enkelt att få börja på hemmaplan där du känner till Stockholm och folk där omkring? Den här grejen spelar ingen roll för mig. Det som är värst, det hade varit fyra stycken där. Det är fyra stycken personer, det är tungt, det hade varit värre. Då blir jag nervös, jag vet inte varför. Men att det är bara mer folk som skriker, det gör mig hungrigare. Liksom. Jag vill bara slåss hårdare. Har det någonsin hänt att du kommer ut och det är fyra personer? Jag har varit med på många sådana galer där det är nog få lite tuff och så. Det var liksom tomt där. Oh shit. Det kändes skitskumt. Jag visste att Dana White var där och liksom bara få personer som kollade på. Det kändes ju jävla bänkt. Vi ska ta in den sista tittarfrågan bara. Det är från Letief. Hej Silvan, hur många människor tror du en match mellan dig och Timo Johanni Hirvinkangas hade dragit till UFC Tele 2 Arena i januari om den förhoppningsvis blivit av? Det är fyra. Fyra. Dana White kommer. Ja, exakt. Meddi. Dana, Meddi, Lorenzo. Det är en gratis biljett för att han ska komma. Men du får backup av grabbarna, eller hur? Såklart. Jag tror den här finna har rätt många finna som skulle komma över. Plus att jag är blatt, som så hatar mig säkert också. Jag tar tillbaka det här. Nej, jag vet vad, finnarna är sjukt schyssta och finnarna har liksom respekt för kampsporter. Jag tävlar till finnarna många gånger och de har alltid tagit hand om mig bra. Så, vet du vad, jag tror att det hade kommit många. Jag tror många finnar hade kommit, jag tror många från Göteborg, från Stockholm, jag känner många i Stockholm och Gävle. Vart ligger Gävle? Ja, du är väldigt på kartan. Göteborg är inte här också, alltså. Ja, det är nice.
Ja, jag måste ställa två frågor som jag har tänkt lite på. Dels, du är i Sverige nu. Vad är liksom planen? Vad gör du här? Så klar, jag har lärt mig nu. Efter en match så är det relax. Chillax. Så jag har bara varit hos morsan och hon har bara lagat mat konstant. Och jag har ätit och sen när jag ätit går jag och lägger mig. Jag vaknar och så äter jag igen. Vi behöver en catch weight. Ja, jag väger, jag vet inte hur mycket jag väger nu, men jag tror jag vägde mig lite nu. För någon dag sedan vägde jag 74, så att jag måste gå ner en hel del. Det är därför du har skägg. Det är därför. Ska jag göra lite? Jag har dubbla hakan. Och det andra som jag tänkte fråga lite, det var alltså kring det här, för att det blev ju klart att Sverigegalan går ju 2 på natten, eller main card går på 2 på natten. Ja, jag såg det. Och jag tänker liksom lite speciellt för de som förbereder sig här i Sverige, som Alexander Gustafsson och så, liksom, hur påverkar det där? För den biologiska klockan säger liksom, det är läggdags, men du måste vara i prime och prestera. Hur kontrar man det och hur tror du det påverkar? Jag försöker bara tänka. Jag vet inte hur han ska fan göra det där. Först och främst måste han köpa melatonin, tror jag. Det finns i USA. Det är så här ett tablett som han tar för att skapa den här hormon som man blir trött. Så det tror jag skulle vara bra att ha för honom. Sen tror jag att... Jag vet inte hur det är med Sverige, för det är solen aldrig uppe ändå. Så jag vet inte om kroppen känner det där. Är det mörkt? Nej, jag tänker att det är en stor fördel för honom. Egentligen. Vad sa du, Alex? Det kommer vara mörkt hela tiden då, så det tror jag inte påverkar så mycket. Nej. Ja, jag tänkte... Undrar om de kommer köra nattsparring på Allstars? Alltså, jag vet inte heller. Jag tror att det hade varit värre om det hade varit mycket sol. För då, liksom, då känner kroppen av det där. Men nu när det är så mörkt så vet man kroppen känner av det. Jag tänker att det är en stor fördel för Anthony Johnson att liksom, ha den amerikanska tidszonen när han flyger in till Sverige och också har förberett sig i Florida där det är liksom mycket sol, du får mycket D-vitamin och sådär. Vi vet ju inte om Alex har tänkt sticka utomlands eller. Nej, det vet vi inte heller. Det enda jag känner egentligen som är det största problemet, så jävla kallt här. Jag känner att min kropp klarar inte att träna lika hårt. Jag vaknar inte upp mjuk och fräsch på samma sätt när det är i Sverige när det är kallt. Och när jag kollar ut, jag får depression. Jag har det några dagar bara. Stress alltid så i firman, fortsätt. Och alla svenskar är arga också. Jag vet inte varför de är arga. De från Göteborg som du förväntar dig ska komma och se din match, de kommer inte längre. De har varit här i 2 dagar och snackat ner hela society och alla är så arga. Nej, men det är det. I USA alla fake. Alla är så jävla trevliga. Men här är svenskarna på riktigt. Så jag gillar det. Så när någon är glad, vet att han är glad. Jag menar det. Den dagen per året, liksom. That's it. Kommer vi få se dig på er fellow superior? Jag har tänkt att besöka galerna. Inte på Irfa, för att jag kommer vara i Göteborg. Jag har kort om tid. Jag tänkte vara här max 3 veckor, för att jag vill första december tänkte jag åka tillbaka till USA, för att i mitt huvud ska jag köpa hus i Sverige. Så jag har planerat det här. Och i värsta fall händer det inte, så jag tar en match i slutet av januari eller i början av februari för Titan, i vilket fall. Mm. De har galler i stort sett hela tiden, så jag kan nästan välja när jag ska gå. Så, ditt mindset är på UFC Sverige helt enkelt. Ja, det är målet. Fan, kul ass. Gött. Ja, jag väntar bara att min telefon ska ringa. Vi är med. Alltså, det är jäkligt kul. Man är, alltså, ända sedan jag började med MMA-svängen så har det alltid varit liksom Sirvan, UFC, Sirvan. Det känns som det har varit lång tid nu, men nu känns det som att tiden på något sätt är kommit. Liksom. Det har kommit full circle. Det är faktiskt. Det kan man nog varit bra det där året med Tuff och Japan och allting. Liksom. Nej, helt ärligt, det har gjort mig till en bättre fighter, helt klart. Det tvekar jag inte på. Yes, grabbar, tiden springer från oss. Yes. Hade vi några mer frågor till Sirvan eller ska vi tacka av? Jag tror vi gör det, va? Ja. Hoppas yes. Vi får en bra nyhet snart. Och vi hoppas verkligen att vi kan skriva en artikel snart om din match i UFC Sverige 4. Okej, grabbar. Uppskattat. Det var skitkul. Kul att ha det här. Tack för att du var med, Sirvan. Vi hörs. Det gör vi. Ha det. Ja. Bye. Vad grymt, alltså.
Jag blir taggad alltså. Jag gillar den inställningen. Ja. Det där kallas för att vara professionell. Ja. Och inget annat. Verkligen. Ifall det är så UFC-material så det är sjukt. Mm. Ja, Sirvan har ju varit det länge. Alltså, nu har ju han en bild av hur han själv vill prestera innan han kliver in i UFC. Men alltså, målsättningen och mindsetet har han ju haft. Vad är han? Han är 25 idag, va? Något sånt. Ja. Jag tror att första gången jag träffade honom var 25, han 2021 ja. Eller någonting. Han var ju likadan då liksom. Inte lika erfaren som nu såklart, med tanke på att karriären har varit längre än vad han har gjort då. Men han har ju sen början vetat vad han vill göra liksom. Och det har aldrig varit så här, men jag går matcher och så får vi se vart det landar. Utan jag ska till UFC och inget annat liksom. Jag verkligen hoppas hålla tummarna. En kille som verkligen skulle kunna göra avtryck, tror jag. Jag är faktiskt beredd på att dra en till Bäckström med Sirvan. Alltså, om inte han får kontrakt 2015 så slutar jag kolla på MMA. Det är lite på den nivån. Jag tappar nästan så här, förhoppningen. Alltså, man vill ju ha sina fighters som man vill heja på, och det är inte bara tråkigt, även jobbigt att se honom gå matcher utanför en organisation som han faktiskt ska. Det är så många i UFC han vinner över redan idag. Alltså bara svart på vitt. Om man ser det oddsmässigt så är det så många han vinner över idag liksom. Absolut, jag håller med. Och vi ska snacka om just det. Jag tänkte att vi ska snacka om UFC Sverige 4 nu. För vi har ju fått under den här dagen faktiskt mycket matcher annonserade, och under de senaste dagarna här. Äntligen får vi vara före MMA-panelen med någonting. Vad är det för något? Det är bara någonting alla snackar om. Det är de som försöker likna Kimura-cirkeln, tror jag. Ja, jättebra, John. Det är inte klubbguiden du menar, va? Nej. Det var ju bra. Reklam! Nu på söndag. Yes. Nästa söndag. När det... Sorry. Han är från MMA-panelen, ni får ursäkta honom. Det är bra att vi trashar fram den alla inom Kimura. Det är skitbra. alla som jag tycker om, Meddy, kan ju berätta vad vi tycker om den här matchen med Nico som vi fick reda på idag. Nico ska ta sig an Albert Einstein. Tomenov, så heter han. Alltså Einstein är bara nicknamet. Vad är det för match, Nadim? Ja, alltså de gick ju på samma kväll. Albert Tomenov vann ju där på det Kanada-kortet som var efter UFC Sweden med en headkick. Och det är en ung rysk, 22-årig, som har tagit sig in i UFC här under det senaste året. Det har varit väldigt imponerande. Han är faktiskt en stående fighter, till skillnad från många av ryssarna som har liksom sambo eller brottning som sin starkaste sida. Men får jag säga, mitt om matchningen så är jag är inte förvånad, för att när jag tittade på olika namn så var han ett av dem som jag förväntade mig. De ligger ungefär samma i rankingen, de har två segrar i rad, de är europeer och så vidare. Nico har inte två segrar i rad, jag hade önskat ett större namn. Jag var mycket inne på Nico Mosuke, kanske mot Cathal, Pendred. Jag vet att de har möts, men just för att liksom Cathal ändå har gått via tuff, han har större following, han är Conor McGregors liksom polare och så här. Den här, det är egentligen en till okänd ryss, och visst, även om han rankingmässigt ligger bra till, så tror jag inte att UFC-fansen kommer få en större respekt för Nico vid en vinst. Då menar jag självklart liksom de amerikanska eller liksom casual-fansen då. Exakt. Där blev ju en... Är det en main-card-match? Jag tror att detta är... Vad sa du? Är det en main-card-match? Nej. Nej, jag har svårt att tro det. Alltså, Fox brukar ju köra 4 matcher main-card, och de brukar ju alla vara liksom high stakes i sina divisioner. Så att, jag tror att det borde väl kanske vara eventuellt main-card på, eller huvudmatch på förkortet. Jag tror det här är nog en sån här match, sista matchen innan Nico får börja möta välkänt motstånd igen. Ja, fast hans förra motstånd var ju verkligen... Ja, jag sa det igen. Ja, okej. Men vad är det? Som du som säger, det är en tuff match. Det är en okänd ryss, men han är väldigt explosiv. Jag tror han har nästan alla vinster på KO. Ingen submission-vinst. Men är väldigt explosiv, och han avslutar sina två senaste UFC-matcher i första ronden.
Nej, det är en tuff kille. Så vi sätter Nico på armbar om andra ord då? Ja, det var precis det jag tänkte komma till faktiskt. Jag tror stenhårt på det. Han ska tydligen ha riktigt, riktigt, riktigt bra marken, Nico. Så det vill jag det kommer tas. Mm. Nej, men alltså Nikos brottning imponerade sjukt mycket i förra matchen. Och alltså, gå tillbaka till det. Samma gameplan i stort sett. Undvik de här större slagen, clincha när du kan och använd din storlek och tekniska grappling för att kontrollera Tumenov. Så det är tillbaka till samma gameplan. Vi får inte glömma också att Nico numera, som jag har förstått, håller hus på Stockholm mot, nej, Rinkeby mot Taiva. Yes, det stämmer. Ja. Så liksom kommer in en explosiv kille så när man behöver sätta en gameplan mot någon som är explosivt stående och så kan det vara bra att ha alltså Muay Thai i gamet helt enkelt. Men ja, det ska bli väldigt intressant att se. Hur bra tycker ni det här kortet är? Vi har fått Gustafsson Rumble huvudkort, Gigarmusas mot Hendo i main co-main och antagligen blir det Matt Brown mot Turk Seferdin. Mm. Hur bra är kortet? Alltså, av det som är nu så måste man ju säga att liksom, det är ganska mycket som förväntat. Vi ska ju ha större förväntningar på det här kortet eftersom det här är Fox-kort. Det kommer vara liksom den näst största publiksiffran om de lyckas fylla arenan. Så man ska ju ha högre ställda förväntningar och jag är ganska nöjd. Alltså, Dan Henderson och Sassi, visst, det känns väl lite sådär som att de kanske inte är på toppen av sina karriärer, men att få se två mellanviktare som har slagit Fjodor Emelianenko och Mark Hunt respektive, det är ganska häftigt. Och alltså Matt Brown tar exempel in, om den blir klar, det vattnas ju verkligen i munnen, för det är två killar som aldrig viker sig och verkligen klarar att köra stenhårt i fem ronder och är väldigt jämnt matchade också. Så den matchen gillar jag verkligen. Och sen självklart Alex. Vad tycker ni? Alltså, jag tycker jätteimpad. Ja, vi ska alltså precis som Nadim du är inne på där, alltså vi ska verkligen förvänta oss otroligt stora namn just för att det är ett Fox-kort och hittills har det levererats väldigt väldigt stora namn. Alltså Hendo är Hendo. Musashi, visst, europeiska marknad, han har ändå varit här, vad är det, en gång tidigare och i Tyskland också, men han är en erkänd fighter. Jag tror inte Musashi säljer så sett, men alltså Matt Brown, där har vi ju definitivt tung kaliber. Alltså han är ju, honom kan man sälja ganska mycket med vart i USA som helst. Alltså bara baserat på hans personlighet, hur det har gått för honom och vart han var innan sin förra förlust egentligen då. Mm. Så det är, och Terek Seferdin då, alltså det är otroligt hög kampsportsnivå, men om han säljer eller inte, det, alltså egentligen spelar det ju ingen roll, om ni förstår vad jag menar, för Alexander Gustafsson går på kortet. UFC kommer inte göra om, jag ska inte välja att kalla det för misstag som de gjorde förra gången, men vi fick svar på i princip att nästa gång det är UFC i Sverige så behöver Gustafsson vara med på kortet. Mm. Och det är mycket på grund av alla som inte är hardcore MMA-fans som oss. Jag tror det är enklare att sälja biljetter om man baserar en gala på killen som i mångas ögon vann över världsmästaren. Liksom. Faktiskt. Jag måste ställa en fråga. Sorry. Jag tänkte på det här med Conor McGregor mot Dennis Siver. Alltså, om man bara hade haft den matchen på Maycard och kört Danny Seaver, Conor McGregor, Dan Henderson Musashi, Saffedin Brown och Rumble. Alltså då hade man varit hemma. Ja, då hade man garanterat fått irländska fansen hit till Stockholm. Alltså för mig tycker jag det är väldigt tveksamt beslut av UFC att sätta Conor McGregor bara några dagar innan. Alltså. Men det är en sån spikad sellout då. Och om vi vänder på den här, när tror du de verkligen bestämde sig för galan i Sverige? Alltså säkert långt innan. Tror du verkligen det? Ja, för det har ryktat så pass länge att det har ju ändå varit liksom på tapeten. Det måste ju ha ställt frågningar från managerhåll mot arenan och så här. Jag tror att det har varit på tapeten tillräckligt länge, till och med så länge som när Conor McGregor gick mot Dustin Poirier. Så okay. Det kan ju inte tagit sig, beslutet kan ju inte, alltså det kan ju inte funnits på tapeten innan Alex blev skadad. Nej, mot
mot Jones, om du förstår vad jag menar. Nej. För jag tror inte man bestämmer sig för att ta sig till Tele2 Arena. I och för sig, det är ju några månader sedan han skadade sig nu. Det är det ju verkligen. Det kan vara så att precis då bestämmer man att oj, vi behöver verkligen ordna detta. Och det kanske var ytterligare en anledning till att de var så, jag ska inte säga hårda. Nu sålde ju matchen mellan Cormier och Jones sig själv med tanke på allt bråk och tjat och tjafs. Men att UFC hela tiden i baktanken hade att det finns inte en chans att vi ger Alex en match, för honom kommer vi använda i januari helt enkelt. Ja, det är svårt, men nu är det så. Nej, men jag har sett McGregor mot Siver. Det känns ju för både irländska och tyska publiken. Ja, precis. Det känns så naturligt. Det är två av de absolut bästa europeiska fighterna och vi har ett kort i Europa. Men självklart, det finns ju den här Boston irländska connection och de vet ju att McGregor säljer bra där. Liksom, så att... Exakt. Vi har inte bara ett kort i Europa. Vad sa du? Det är den största UFC-galan i Europas historia. Mm. Ja. Så, och därför är det väldigt konstigt att Conor inte går på. Ja, verkligen. Jag håller med. Yes, jag tänkte vi ska snacka lite svenska som kan vara på kortet. Om vi börjar med att ta UFC-svenskarna som är nu. Vilka kommer inte gå? Det är ju Mats Nilsson. Han kör ju 4 januari. Frågan är hur Andreas Ståhls käke är. Jag har ingen uppdatering på det. Vad vet du? Alltså jag får med att han skulle liksom vara, alltså att han kunde börja sparras liksom nu, alltså någon gång här framåt slutet av året. Men sen är frågan om det är för tajt att gå in i matchcamp direkt. Samma med Bäckström, det är väl väldigt tveksamt där också. Jag vet ju förutom att han liksom åker förlust så har jag haft problem med handen också. Det diskuterade jag för mig att det är någon operation på tapeten liksom. Så att, jag tror inte vi ska räkna med Niklas. Och jag tror att det är bra. Han behöver lite tid tror jag. Inte stressa tillbaka. Vad tror vi om Akira? Ja eller nej? Jag var väldigt tveksam först, men sen såg jag ju att han tweetade här i natt och skrev liksom någonting om Tele2. Så jag tror suget ändå finns där. Kanske Meddy har någon inside eller? Meddy säger pass till den. Ja, okej. Okay. Diplomatiskt. Ja, det måste det vara faktiskt. Yes. Ja, men jag lutade åt nej, men nu lutar jag åt ja. Jycken, ja eller nej? Han har släppt en videoblogg idag faktiskt, Jycken, och där sa han att älskar jag bara sprutar ut information av det. Ja, men han sa att det berodde på lite detaljer. Jag vet att Jycken var tveksam till att gå match för han gillar inte liksom att ha camp över jul och nyår. Men jag tror att det är liksom beroende på om det blir rätt matchning och de lyckas styra upp vissa grejer kring träningscampet, så tror jag att eventuellt Jycken får match. Och jag tror att det är viktigt för UFC, för han har ju ändå 3 vinster. Och de behöver ju liksom sätta några svenskar i alltså betydande matcher för att de ska kunna locka liksom. Så jag tror att de kan nog tjata på Jycken lite eller något. En fråga där, förlåt, av alla svenskar, om vi bortser från Alex, vilka tror ni marknadsföringsmässigt drar mest folk idag? Elir. Ja, fast Resa är ju inte aktiv för tillfället i alla fall. Ja, då tror jag Jycken eller... Ja, jag tror Elir om man var sen. Ja, Elir, Jycken och sen så tror jag den som kan dra personer i Bjelkeden. Jag skulle faktiskt säga Nico Musuke, just för att han reppar ju inte bara Stockholm, utan det är lite så här norra Botkyrka skriven all over him också. Och det har varit mycket Nico i media nu också på senare tid. Det har varit kontakt med skolor och han har haft lite åsikter som han har tyckt var väldigt intressanta. Han och Illir påminner väldigt mycket om varandra. Jag skrev en liten post på Facebook efter Sverigegalan där jag gick igenom liksom vad jag tyckte och ansåg om våra tappra svenska fighters. Och med Illir, Latifi är ju otroligt så här inspirerande. Om man följer honom på sociala medier så han tar ju alltid upp någonting om samhället eller hans åsikt om olika värderingar och sånt. Och det tror jag påverkar folk väldigt mycket och man blir lätt en följare till någon som är positiv och belyser saker och ting. Så av den anledningen tror jag Elir är väldigt stark. Och nu bortser jag ju från alltså deras
kompetens inom sporten och hur duktiga de är då såklart. Ja, absolut. Men det är ju mycket där. Man följer ju en fighter, men man följer ju även en personlighet liksom. Och Conor är ju definitivt ett bevis på det. Mm. Har jag missat någon tror ni Illy går? Om jag bollar tillbaka den. Ja. Ja. Jag har väldigt svårt att se att han inte går, för att vara helt ärlig. Nej. Jag skulle inte, det var ju ett slag, det var ett leverslag, va? Är det konstaterat att det var det som? Ja, det var det. Ja. Sen så vet jag ju liksom inte om han har några andra skador eller så. Jag har absolut inte fått höra någonting, så jag skulle ha väldigt svårt att se att Illir, som ändå är så här, ansiktet utåt för svenska MMA och klev in istället för Alex och gick upp i aktier där, så är det svårt att se att han inte skulle vilja, alltså bara av anledningen att det är på Tele 2 Arena liksom, inte vilja. Mm. Men vi får se. Jag har matchningar till grabbarna. Jag kör från Järna. Jag har några från, jag skrev förut, men jag tänkte Illy Latifi mot Hans Stringer, som förlorar mot Maldonado i helgen, eller i helgen som var. Det är en holländare, så man får hit den holländska publiken. Alltså det är en europeisk kille. Killar som kommer från förlust. 2-5 finns inte så mycket där. Mm. Kan vara tätt på. För Akira så tänkte jag på Sam Cecilia. Två killar som båda har varit på tuff. Två killar som Dana White tror jag gillar. Att de är liksom två sådana här killar som går in och verkligen fightas och vevar. Den är jättebra matchen. Och sen tänkte jag på, vem var den sista där som vi nämnde? Står det still? Mange hoppas jag Natal. Verkligen, jag hoppas att han får Rafael Natal. Jag tror att det är det största och bästa namnet som han kan få. Jag tror Jycken mot Tom Watson. Mm. Det är ett annat namn. Lär det bli. Tom Watson ligger 7 placeringar över Jycken i rankingen och kommer från vinst, precis som Jycken, och det är England. Jag tror det är klockren match. Mm. Tänk gärna Irland också. Nu vet jag inte om det finns representanter som motsvarar. Irland, jag tror inte det. För att vad som har hänt nu är att de bokade ju Conor i Boston. Mm. Och då bokade de även Paddy Houlihan i Boston. Och jag tror att Pendred är på väg dit. Så jag tror att de kommer skippa alla. Men om jag säger Island då? Vad finns det för sannolikhet där? Att Gunny. Mm. Det är nog bara det tyvärr. Jag tror inte han Gunny mot Cathal Pendred. Nej, det blir ju skoj bara. För han hade precis blivit pappa och så också. Ja. Det sköna var, jag trodde att han skulle vara hemma och ta det lugnt. Så såg jag bilder på honom i Las Vegas med Conor. Ja. Han så mycket att vara hemma med familjen liksom. Ja, gött. Men vem vet, kanske. Andra matchen jag har. Mm. Det är, jag tänker, om Akira kör. Akira mot Hatsi Hioki. Det blir ett långt kliv ner i rankingen för Akira i och för sig. Men han har tagit ett långt kliv uppåt innan, så... Mm. Och Hatsuya Yoki har nu 1-5 i UFC, eller 1-4 i sina senaste 5 matcher, menar jag. Tror det kan vara kanske logisk match. Om Bäckström kör så har jag kollat ut Marat Gafurov som kör i ONE FC idag. 10-0 från... kolla Hamids Facebook nu. Han har precis annonserat matchen. Akira Kurasani möter Niklas Bäckström. Nej, det var ett skämt. Det var faktiskt en match jag tänkte förut, för de ligger ganska nära varandra. Jag skojar. Ja. Det var ju, han har inte annonserat någonting, eller? Nej. Okay. Fin jävel. Jag tänker Bäckström mot Marat Gafurov. Det är en ONE FC-fighter från Ukraina som har 10-0 och är rankad 23. Bäckström är rankad 47. Och då blir det hans UFC-debut i så fall. Jag tänker också till en UFC-debutant som kan vara intressant är Stefan Puetz, en tysk som kör M1 Global idag, rankad 33 och Elir rankad 29. Mm. Ja, det blir spännande. Jag tror jag har mycket spännande dagar framför oss, som sagt. Mm. Ni är jätteduktiga på det här, killar. Jag väljer att vänta och se vilka matcher det är. Onut att spekulera. Det är det vi gör här. Och sen när jag ser matchningarna väljer jag att vänta till 2 dagar innan eventet för att se så att ingen har skadat sig.
Ja, fan, det är skönt att det är ganska så här, kort inpå att de annonsar eventet tills det faktiskt är dags, så man inte hinner gå och du vet, har den här ångesten och bara, nej, nu kommer väl den här smällen snart, att någon blir skadad. Exakt. Yes, vi får, kommer prata mycket mer UFC Sweden 4, garanterat. Vi har 4 galor nu i helgen, där mycket bra fighters för, som säga, för Sverige faktiskt. Kan du ge oss lite info, Nadim? Ja, vi har ju Panik Kianzad, en gäst till oss här i Kimura-cirkeln för det var ett tag sedan nu, som ska gå titelmatch i bantamvikt för Cage Warriors i London på lördag. Och det är ju första titelfighten då, så att det är ett nytt bälte som någon kommer ta hem då. Och Panny möter nu en finländsk tjej då som har 3-1 i rekord och kom in här på sen notis då. Panny är ju rankad 20 i världen och jag menar, bantamvikten är ju den viktklassen som UFC har. Så tittar man på rankinglistan framför henne så är det ju stort sett topp 15 i UFC som ligger före henne på världsrankingen. Så att det är klart att det är en jättestor match och det är ett sätt för Panny att befästa sig själv som Europas främsta kvinnliga MMA-utövare i den viktklassen. Så det är TV10 klockan 9 och sen så är det även en nordisk titelfight också mellan Nicolas Dahlby då, Karate Kid från Danmark mot Mohsen Bohari som är en träningskamrat till Jack Hermansson i Norge då, som vi hade med. Så Norge mot Danmark sen i main event. Jag tror mycket på Dahlby, jag tror han är väldigt UFC-kaliber. Definitivt, det tror jag också. Och sen så har vi även... Och vi har UFC 180. Yes, förlåt, det hängde, min dator håller på. Jag vet inte det. UFC 180, WSOF och Bellator. Ortiz versus Bonner. Just. Som vi väntat. Precis. Äntligen. Men det rör inte min, han bara, what the... Nej, men jag har inga åsikter om den jävla matchen, alltså det... Nej, men vi kan väl ta ett kort i taget, men alltså, det finns ju andra matcher där som är spännande. Jag tänker... Och med det menar jag, förlåt, det lät drygt. Jag menar inte att vi inte ska prata om det, utan nej. Bara så här. Men jag håller med dig att Bonner och Ortiz är ju liksom, man tittar ju inte på den av kvalitetens värde liksom så. Men det finns ju Will Brooks, Mike Chandler på det kortet och även en det är den bästa matchen. Stående bout mellan Melvin Manuf och Joe Schilling, två kickboxare. Så att, det finns ju en del för de som gillar att se bra MMA också. Definitivt. Vi borde ha frågat... Sirvan om Will Brooks som det är hans träningskamrat, men det glömde vi. Vilken match är ni mest fram emot på Bellator-kortet? Garanterat Will Brooks och Chandler. Vad tror du? Det är svårt att säga. Jag tror Chandler är nog mer... Han känner nog av mig att det är ganska mycket på spel nu, faktiskt. Han var en liten wonderkid så förut som var väldigt mycket på uppgång, men nu kan det gå ut för honom, faktiskt. Definitivt. Ja, men det är kul. Jag tror på Chandler faktiskt. Ja, men det är kul för att det är killar som verkligen tillhör toppskiktet i lättvikten. Alltså även utanför UFC då. De har blivit stora utanför UFC bara genom att vara duktiga båda två faktiskt. Det är kul. Sen har vi WSOF. Yes, sorry, hackade det där eller? Yes. Ja. WSOF har vi sen med 3 titelfighter faktiskt. Vi har ju Yoshi Nakavi mot Dave Branch. Vi har Justin Gaethje mot Melvin Gillard. Och vi har också Jessica Aguilar mot Kalindra Faria. De storsatsar. Ja, de gör det. Gör det. Och det kommer bli tufft med tanke på att det är Bellator och UFC samtidigt. Det kommer bli tufft. Helt enkelt en väldigt bra MMA-helg. Definitivt. Vilken är din favoritfight då? Ni får välja en den här helgen. Eller favoritfighter? Ja, det är ju Hunt. Klockrent. Det här är lite så här. Det är lite känslosamt att prata om nästan. För det var Hunt innan och nu är det definitivt Hunt. Har ni sett intervjun han gjorde med Mario Helvani? Ja. Jag har ingen aning om vad det är som har hänt. Men någonting har ju hänt med Mark Hunts familj. Ja, men det säger han ju rätt ut.
Han säger inte vad det är, men han säger troubled waters at home right now, I don't care. Och ja, jag tänkte lägga 20-25 sekunder på att prata om det här, för jag känner lite att det måste ju hänt något allvarligt när han andas som han gör, när han suckar som han gör i intervju med Ariel om interimbältet. Och han sitter ju i en riktigt jobbig sits. Har det hänt något allvarligt så har jag väldigt svårt att se att Mark kommer och avbryta. Det här är ju matchen som Cain Velasquez skulle ha gått. Han har skadat sig, kommer inte gå matchen. Hunt kommer in, interimbältet står alltså on the line. Och det är ju liksom... det är en mardröm om han skulle avbryta den av personliga skäl. Liksom. Om man blir lite nyfiken på vad som helst. I samma intervju pratar han ju väldigt mycket om att när jag förlorade mina matcher så var jag inte klar i huvudet. Är man inte det har man ingenting i octagon att göra. Och det är väldigt tydligt att han inte är klar i huvudet. Liksom. Han säger ju det om och om igen. Och man undrar vad fan det är som har hänt. Liksom. Hur kommer det sig att han är där själv, har inte jag förstått? Fabrice är ju där med sitt team. Han är helt själv där, Mark Hunt. Varför gör han det? Ja, att han gick runt och klippte sig själv. Han har väl något sig, tror jag. Men det känns han som att han alltid går själv. Han fixar tvätten. Han var helt där var han ju å andra sidan glad. Och det här är ju dagen innan. Dagen efter sitter han med Mario. Och då är han en helt annan person. Liksom. Så det, och, men han bantar samtidigt, måste man säga. Men han behövde gå ner x antal kilo. Också. Mm. Ja, men skitsamma, man kanske inte behöver spekulera allt för mycket i det. Men det är något jobbigt. Jag tror om man ska sammanfatta den matchen, tror jag han har en rond på sig och vinner den. Min knappt analys av den. Jag håller med. Annars kan det faktiskt bli TKO på Fabrice Werdum faktiskt. Eller som jag känner, det blir nog inte decision i alla fall. Nej, jag tror faktiskt han kommer avsluta handstående. Jaha, tror du? Ja, jag kan tänka mig ground and pound kanske, eller... Stående har jag svårt i. Men alltså, jag kanske kör en Fabrice Werdum kanske vinner med en så här walk away. Det hade varit något. Det hade varit något. Det har varit jävligt oväntat. Yes, innan vi, det var mycket att prata om idag. Innan vi ska avsluta så ska vi gå in på Kimuras och Smileys. Och som alltid så börjar vi med hat. Så vet du. Meddy, kör Smiley eller Kimura. Gud, min Kimura går till Michael Bisping. Det är mycket, alltså det är väldigt mycket snack. Och ja, och det går som det gör. Alltså min fråga är, jag respekterar honom för att han har varit med i sporten väldigt länge, men jag är väldigt nyfiken på hur duktig han egentligen är. Okej, han vann nästan över Chelsea. Jag erkänner, han kanske till och med vann den matchen, men vem är Bisping egentligen? Liksom? Hur duktig är han? Hur länge ska han vara kvar i sporten? Och så där. Min Kimura går till just det här med ålder och hur länge man är kvar. Jag tycker att veteranerna ska visa att man ska sluta i tid. Liksom. Alltså av hälsa, psyke, huvud och, liksom, och allt vad det är. Så det, Bisping får min Kimura. Oväntat. Helt otippat, eller hur? Ja, faktiskt. Och det sköna är att jag har skrivit ner Bispings namn också. Men nej, faktiskt. Jag hoppar in. Jag tog ordet här, Alex, om du märkte. Yes. Nej, min Kimura var part Bisping. Och det var på grund av hans ursäkt. Där, att han skyllde på skallningen. Att han inte kom ihåg någonting efter headbutt, den. Headbutt. The headbutt night. Och det kunde jag väl tycka var lite svagt. Liksom. Jag tycker, jag menar, han visar inget tecken på att... Ja, det påverkar han i matchen. Han såg ju fullt medveten ut. Och att skylla på det efteråt, det är lite dåligt tycker jag. Och den andra var OSP. Hans call-out. När han precis har slagit Shogun. tagit sig tillbaka till toppen. Och liksom nu kan ropa ut någon i topp 10. Jag vill ha Anthony Perosh eller Fabio Maldonado. Jävla bully alltså. Fan. Ta någon i topp 10 och vill inte slå det liksom. Ja, jag vet inte, det var märkligt. Det är inte ofta man ser liksom sådana här cheap call-outs som ändå får säga. Han vill ha en till vinst kanske. Ja, men absolut. Och det, men det behöver inte, du kan väl din manager fixa. Inte du framför kameran liksom. Om man säger så. Sjukt. Jävla skit. Bra. Bra Kimura. Du då, Alex? Den är lite luddig, men min Kimura går till Mark Hunts titelchans. Det är så synd att han inte får den här, eller titel är det inte, men interimtiteln. Att han inte får den här matchen
under bättre förutsättningar. Mm. Bättre tid att förbereda sig, och tydligen uppenbart så är det någonting fel på hans psyke just nu, eller det är det någonting som inte är bra. Och det är synd, för att det känns som att man inte kommer gå in med full förberedelse liksom och full potential. Mm. Det är min kemura. Mm. Nej, jag kan hålla med. Timing är min kemura. Där satt den. Snyggt. Yes, vi kör smileys, Meddy. Gör oss glada. Min smiley går till Mark Hunt. Eller mitt hjärta går till Mark Hunt. Jag hoppas att oavsett vad det är, att det inte är allvarligt och att alla där hemma mår bra. För det här är en riktig familjefar. En väldigt speciell människa med en väldigt, väldigt konstig bakgrund. Men man ser alltid hans barn poppa upp när han gästar olika liveprogram på nätet. Och liksom, han går upp tid på morgonen och tar hand om dem och är med dem. Och han känns som en riktig mysfarbror som har helvetes bakgrund. Så jag hoppas innerligt att allt är ok hemma. Mm. Och jag tror att om Fabrizio får reda på någonting av det här, han är ju också lite så här familjär och frugan är viktig och det är barnen. Det är det för alla pappor, men jag får lite extra så här, jag är pappa känsla av de två. Det hade kunnat påverka Fabrizio också liksom. Så det kan vara en anledning till att UFC verkligen vill lägga locket på, så att det inte liksom påverkar matchen från båda hållen, för att veta. Jag håller med. Bra smajer, jättebra. Gent faktiskt. Ska jag köra? Kör. Yes, alltså jag hade ju Mark Hunt-storyn, så att jag skriver bara under det. Men jag får säga, det måste ju vara det vi fick reda på igår, att de kommer till Tele2, såklart. Jag var ju väldigt tveksam. Jag var en av dem som verkligen, varje gång jag fick höra ett rykte blev jag nästan så här, men det kommer inte hända liksom. Det är för kort med tid, det var så negativt sist liksom. Så jag trodde att de skulle avvakta, men... jävligt glad är att jag hade fel. Och ännu gladare är att de kommer. Mm. Jag har ju skrivit exakt samma. UFC Sweden 4, det är ju goes without saying. Mm. Jättebra gal också. Det är helt, jag tror inte folk fattar hur stort det här är. Det är jättebra. Jag är glad att det blev Rumble istället för Evans också. Det känns som alla bitar faller på plats. Och, grymt bra. Och dessutom en smiley till Luke Rockhold, Jassers lilla toyboy. Hatten av ett grymt... Did you just say that? Wow. Det är krig nu alltså. krig. Jättebra framträdande. Kudos. Han är inte ens här för att försvara sig. Nej, men han tar det. Han älskar det. Han har inget emot att han säger det. Jassers är alltid här. Han är här hos oss. Yes, grabbar. Vi ska glömma att vi har tänkt att tävling. Så jag tänkte att jag väljer ut vinnarna om ni inte misstycker. Jag funderar lite på frågan här. Vinnare nummer ett blir Gendish och hans fråga. Men det är ju du, Nadim. Ja, precis. Yes. Och vinnare nummer två är Carrick. Så att Gendish och Carrick, grattis. Ni har vunnit biljetter till Irfa. Två hur gör de? Var. De mejlar till jasser@kimura.se. jasser@kimura.se. Stort grattis. Eller I love Luke Rockhold. Exakt. Det går till samma person. @gmail.com. Precis. Ja. Nej, men stort grattis och tack till alla ni som bidrog med frågor. Vi uppskattar er verkligen. Verkligen. Cool. Klockren. Stort tack. Och kommer ni vara på Irfa? Jag är där. Eller vi har ett avsnitt. Eller jo, Irfa är Superior, vilket är hemskt. Tråkigt. Sjukt jävla bra kort alltså. Jag missade också båda tyvärr. Yes, vi får tacka så mycket för idag. Vi är tillbaka. Så vi är oss själva. Vi är tillbaka nästa torsdag klockan 20:00 som alltid. Samma ha det bra, dag, samma tid. Samma kanal. Boom. Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar.